Åh! Oh! Oh! Är det redan? Ja. Allting släppte vi i lastbilen. Där borta. Ja, men det är snorhårt. Det fan kan hända med fan. Nej, jag sa att vi inte skulle vara egentligen. Medan de står där så, vi går hit bort, får vi höra lite om 240. Ja, den... Medan de håller på med min söde där så. Det är en isbil. Ja, och här ser vi att Jockes 740 går ju igen då. Det vet vi ju. Oh jävlar, ja det är en isbil ja. Men jag tänkte inte på fjädringen att han blev så här. Jag har inte sett han sen. Alltså... Det skulle stå potatis men det var till... Ja alltså, det här är ju liksom, ni har gjort en pilsnerhäck i alla vinterbil. Ja. Hur fan gick det till? Jag vet inte, men det är alltså... Ja, ah, jo, jo. Det är bara rakt. Genomslagsgummi, det är dragkroken. Typ. Ja. Det slår ju dragkroken hela tiden när jag kör. Vad har du gjort mer på honom? Har ni tonat, eller vad det? Nej, det var. Ja, ah, jag har tagit ur all inredning. Ja. Och startat in rensad, och så sportstol, ja, den ser man inte så mycket om nu. Men... Motorn, ja. Det är en helt original B23, en sämre än original. Ja, som, ja precis, den är väl slut SL i alla fall. Ja. Grejer. Bil nummer ett. Ja. Jag vill vara nummer två. Jag sa. High five med mig. Så, då har vi gjort affär på. Ja. Du. Still. Nej men vad fan? Ska man göra skoställ här nu eller? Du gör det annat. Skohorn menar jag. Skoställ. De här ja, har jag haft i 4 år. Kolla mönster. Slikt. Bra, bra. Snedslitna. Så här. Det har gått så. Ja, alltså det är ju inte bara för att de har kapat den här nedsäckad. Det är för att de har lastbilsbromsoker i. Har du 2? Mm. Åh, jävlar. 40 kilo styckningen här. Undrar om man går upp något om vi tar ur dem. Det gör de. Jag måste ha vikt på bakhjulet, vet du. Ja. Haja! Nej, listen, varför? Skit också. Alltså, du förstör. Börna då! Den dog. Han har ingen jävla grepp. Men det är ju fint rallyhäng på han. Det ser verkligen ut som en gammal folkracebil. Oj, oj! Niklas! Kolla vet du! Nu kommer han från... Och jävlar, hårdaste tröjorna! Tjena! Du slog handen av va? Ja, lite. Nu har vi faktiskt någonting att göra. Aha. Jag har fixat en julgran som går på batterier som lyser. Och jag tycker att vi ska sätta fast den på mitt tak här så att jag ser extra jul ut. Ja, ja. Så vi får lite julkänsla. Vart är det? Kör bara. Och så tog jag med mig... Här har vi monteringsanvisningen. Åh, oh, sippetis! Jag har skidröm också. Sippetis! Får du dit den? Ja, men... Det var... Jävla snygg tröja, Micke på så. Det är en emo-tomte. Emo-tomte. Ja, titta min look. Jag lyssnar på syntmusik. Man får lust att utdela en pungspark här på en gång. Ja, men gör nu då, som att livet inte kan bli där. Det måste som ett jävla avsnitt av Ernst, för fan. Det måste ju monteras ordentligt så att det inte flyger av och träffar någon stackars liksom, förbipasserande, vet du. Vad är det för jävla mackfolk? De har ju alltid haft öppet på jul. Gulf! Ja, men de är ju stängt. De står ju där nu. What? Helvete. Mr. Ja, nej. Sitt en bra. Ska jag öppna åt det? Jag har glömt det här. Åh, vilken känd. Ja, det är lite glapp. Jag har centrallås, det är bara det. Det funkar ju inte såklart. Nej. Ska jag låsa igen då? Nej. Ja. Sådär, nu har han låst. Åh fan! Tror jag inte ratten heller? Ja, nej, men det är för komforten. För att den ska flyta med i kurvorna. Ja, då är ratten lös. Ja, den är upp och ner. Och... Ja, men det är så mörkt. Har du ficklampor på då? Ja,
Eller lämnar de på bagageluckan? Ja, lys. Så, visar vi ratten. För nu står hjulen, de står ju inte rakt, men... Ja, det är ju skitsamma att det wobblar i sidan, men hela ratten är lös så här. Oj, oj, oj. Det var järnklot, orkar inte dra åt den där. Nej, det är ju stabilt. Ja. Men han gappar inte i axiellt. Nej, då är det lugnt. Han gappar inte så mycket. jävla Micke, vet du. Han ser ut som veckans mönsterpappa med den där jävla tröjan. Äggtoddy, vet du, och glöggen och... Ja. Vill du ha en Pringles? Har du något mer i bagaget? Lägg av. Ja, i helvete. For the record. Ja. Micke lyckas ju krascha den okraschbara granen. Jaså? Ja, han flög rätt in i stolpen eller hamnan. Det är en liten stolpe. Men då var det ju liksom handhavande fel ändå. Det bästa är att det är så här, den har så här sensorer åt alla håll. Ja. Förutom på sidorna, där den använder någon typ av liksom adaptiv. Den så här blandar fram och bak typ av whatever. Jag bara grej på det. Man kollar ju på skärmen så man ser vad man filmar någonting. Och sen då ser jag bara skärmen blir upp och ner. Man bara, men vad fan. Kom, nej! Nej men förlåt, vi ska inte sladda någon mer. Försvinn för mig då! Det är mitt område. Mitt område. Ja, det är bara jag som sladdar runt. Du och gangsterspaden. Ja. Hej! Den ser ju nästan hel ut. Det syns ju knappt. Det var ju som att inget har hänt. Det var ju den där bilen som ny. Alltid vill kanske jag vet inte vad laget. Ja, de smäller direkt. Alltid inte där igen. Den är hel. Ja, jag ser det. Skällborg var... Måste ju gå och kolla. Det bästa som allting är... Jag har ljusbild här. Ja. Men den är upp och ner. Hur fan kan man få upp och ner? Den är upp och ner. Ja, men nu ser jag ju. Du spelar ju på det. Ja, men hela... Vad är det där som hela linsen blir? Snyggaste sprickan. Ah, fan, det funkar. Ja, dumheter på grejen. Där ska åka bakom mig. Jag fick inte plats på. Ja. Vart ska du åka då? Jocke, vart ska vi åka? Ja, men jag tänkte, hur fan så du håller ut så han inte kommer liksom in i oss? Det är inte mitt problem, han har rätt. Det hjälper så bra, han bara... Det är ett snörband. Tja, fan. Han ska backa. Kolla, vet du, vi har en liten tomt. Det är bagage här. Det är Nisse. Han måste ha tomteluva, äckliga luva. Är det du, Jon? Åh, helvete. Då är det här min nu. Han har tomt, ja. Det finns ju, kolla bromsarna på boppen, de har gett upp dem i fan. Spräng nu. Ja, vad har jag gett mig in på? Det här känns inget bra. Vi tänkte åka efter, ska vi filma oss eller? Jag trodde inte att det var sådär vaken, det var hans enda anledning. Här kommer jag gå där. Håll i dig! Båda händer på ratten! Här har jag grogg. Och så får lite värme igen. Åh helvete.
igenom det. Bästa farmor i hela byn. Vild farmor på ja. Där kommer Henke, det hör jag. Ja, vad hör du? Remmen. Jag tror jag ska gå hit en sväng.